Jag heter Britt Lind och ska göra en huddesinfektion inför kirurgi. Jag tvättar mina händer och desinficerar dem. Jag tar med material, 80% i desinfektionsmedel för händerna, desinfektionsmedel och handskar och kompresser och koppar att sätta i och tops. Och jag börjar med att fylla på 80% läsning. Detta namn ordentligt. Kasta bort. Detta namn. Det gör ordentligt, kasta bort. Jag ska desinficera mina händer. Så tar jag på handskar en gång. Så tar jag på den andra. Så tar jag på. Sitter man missar någon ställe. Tar på ny. Rör, kastar över. Från mitten uppifrån. Lägre ner. Börja från mitten. Så där vena handen nu. Kastar över. Går 2 cm lägre ner. Tack och hej. Tack.